Okej, men då så, då är vi nära starten här. Klockan är nu 8:16 och jag hälsar er varmt välkomna till årets crashgas i invariabelanalys med Colin. Jag har kört det här förut, jag har kört det många gånger och jag kommer att göra det igen. För jag tycker det är jättekul och jag tror också att ni behöver en del support så här i den här mörka kalla vintern. Konceptet crashgas på Colin är nämligen så här att om ni inte har deltagit i en crashgas med Colin förut så vill jag också berätta lite kortfattat hur det här går till. Jag kommer idag och imorgon, en lördag och en söndag, att i 16 timmar gå igenom i princip hela kursen i en invariabel analys och sammanfatta och ge lite tips och gå igenom en massa bra gamla uppgifter inom de viktigaste områdena i den här kursen. Den här kursen riktar sig i år till studenter vid både Kungliga Tekniska Högskolan, KTH, och Uppsala universitet, UU. Med tanke på att de här kurserna är så pass lika så tycker jag att det kan vara jättebra att jag går igenom för studenter vid båda två lärosäten. Och jag vet, jag är medveten om att vissa områden tillhör bara KTH och inte Uppsala. Vissa områden tillhör bara Uppsala men inte KTH, men de är jättefå. De absolut mesta matematik är densamma. Får vi höra lite statistik här i chatten. Har vi några studenter från KTH här? Kommentera gärna vilken, vi kan göra så här. Kommentera gärna vilken skola ni studerar vid. Om det är KTH, Uppsala, Linköping eller Chalmers. Bra, Uppsala ser jag. Jag ser också Linköping här i chatten. Uppsala, KTH, KTH, Linköping, Uppsala, LIU, Uppsala. Ja, men vad bra. Då har vi ett stort och roligt team här att jobba med. Ja, men vad bra. Så vad mer ska jag säga? Jo, nu vet ni ungefär vad jag har pratat om. Jag kommer att prata om i princip allting i kurserna och om ni vill veta om den exakta planen, exakt vilka koncept och områden jag kommer att tala om, då sitter ni längst ner på den här skärmen ni ser nu, där det står precis under raden, vi börjar klockan 8:15, där det står plan. Ni ser en länk där i lila text, crashcast.colin.io. Om ni vill veta exakt när och ungefär jag kommer att gå igenom vad, gå in i den länken så kommer ni att se Colin-hemsidan som vi har bettat in videon, chatten och en lista över vilka uppgifter jag tänkt gå igenom. Det kommer bli ungefär 45 minuter genomgång varje timme och efter ungefär 45 minuter genomgång så tar vi 15 minuters paus. Precis som det brukar vara när ni har era föreläsningar vid respektive lärosäte. Jag tror att det fungerar så över hela Sverige. Och vi kommer att gå på en lunchpaus som varar i ungefär en timme vid ungefär klockan 12, det vill säga efter ungefär 4 timmar från och med nu. Och nu ska jag för att se till att vi alla i chatten kommer att ha det trevligt så tänker jag gå igenom några viktiga tumregler hur vi ska förhålla oss till den här chatten som ni sitter på just nu. För det första så gör vi så här att om ni ser, så fort ni ser att jag råkat skriva fel, alltså någon jättesimpel skrivfel, skrik gärna i chatten med era tangentbord att jag har skrivit fel och eftersom jag sitter med chatten precis framför mina ögon så ser jag precis när ni säger till mig att jag har skrivit fel och då hinner jag ändra i tid. Och vänta inte i 20 minuter för att säga till mig att jag har skrivit rätt fel utan så fort du tror att jag har skrivit fel, skriv i chatten att jag har skrivit fel och sen kan jag ändra det. Och nummer två, om det visar sig inte vara skrivfel utan bara en enkel missuppfattning, då kan jag gärna bekräfta för er i chatten varför någonting jag har skrivit är korrekt. Vad mer? Ja, tumregel nummer tre.
var hjälpsam och trevlig mot varandra. Hjälp gärna varandra i chatten, eftersom det finns många gånger, under den här kursen jag kommer sitta upptagen med en förklaring med, under en uppgift, och då hinner jag inte svara på frågorna i chatten. Så om ni är publik i chatten, om ni ser att någon har ställt en fråga som ni kan svara på, svara gärna på den frågan och hjälp varandra. Och om det är så att ni inte lyckas hjälpa varandra på grund av att frågan är för svår, om det berör någonting matematiskt som är svår, då kommer jag att svara på den frågan vid ett lämpligt tillfälle. Och lämpligt tillfälle betyder inom 10 minuter. Och inom 10 minuter, eftersom jag inte brukar avbryta min genomgång för att svara på en fråga i chatten. Och det här är för att säkerställa att förklaringen av uppgiften blir sammanhängande för alla som lyssnar på. Okej, nästa regeln som jag tänker berätta om är, alltså regeln låter lite hårt, det är ingen regel egentligen, utan bara bra saker att känna till. En annan bra sak att känna till är att den här crushcasten kommer sparas automatiskt i Twitch, och efter kursen kommer vi på Collin att lägga upp hela den här kursen på YouTube helt gratis, som ni kan, och ni kan titta på den här kursen flera gånger i efterhand. Även den här anteckningen i textform kommer också att läggas upp, och ni behöver inte känna er stressade, och försöka skriva ner allting till 100% under den här kursen. Om ni liksom missar några enstaka detaljer eller som inte kanske är så där jättesuperviktiga, då kan ni vara lugna med att de kommer att lägga upp den här videon sen. Ni missar liksom ingenting. Om ni däremot vill liksom att jag ska scrolla upp lite snabbt så här, va? Att jag scrollar ner, och sen om ni vill att jag ska scrolla upp lite snabbt, se till mig bara. Då kommer jag att scrolla lite snabbt upp så att du hinner kanske skriva av en sista siffra eller ta bild på skärmen som en screenshot, en skärmdump, ni vet. Då är det bara att säga till mig. Om det är sådana här snabba fix, så fixar jag det på direkten. Men annars, om det blir ingen snabbfix, så kan ni känna er lite att det är lugnt att videorna kommer upp i efterhand. Är det någonting ni undrar så här långt? Någonting administrativt som ni undrar så här långt? Skriv gärna i chatten. Jag kommer att vänta i ungefär en minut. Okej, det känns inte som att det kommer upp någon fråga så här inom kort. Men om ni kom på någonting under kursens gång, så ställ frågan i chatten direkt. Och jag har ett gäng kompisar från Collin som hjälper mig att moderera chatten. Så det är bara att ställa i chatten. De hjälper mig om inte jag kan svara när jag talar. Ja, det finns en fråga i chatten här från Sirius Dave. Hur bra fungerar detta till andra universitet än Uppsala och KTH? Tänker främst på Linköping och tänker på LIU och LTH. Okej, Linköping alltså. Det kommer fungera. Det fungerar lika bra, det skulle jag säga. Och som sagt, så vet jag att eftersom jag har tittat på tentorna från alla fyra skolor, KTH, Uppsala, Linköping, Chalmers. Eftersom jag har tittat på alla tentor från de fyra skolorna, så vet jag att kursen är i princip behandlar i princip samma saker oavsett vilken skola ni studerar vid. Så det absolut mesta är gemensamt, och jag kan tänka mig att vissa enstaka begrepp är annorlunda. Och vad ni kan göra är att så fort ni ser att jag pratar om någonting som ni inte alls känner igen, eller som ni vet att det inte ingår i era kurser, så kan ni lika gärna ta en paus om ni vill. Eller så fortsätter ni lyssna om ni tycker att det är superintressant. För att veta vilka saker som jag kommer diskutera, klicka gärna på den här länken längst ner i den här sliden. Så ser ni att jag har skrivit en programlista här med vilka begrepp jag tänker diskutera och vilka uppgifter det blir.
Okej, då ska jag gå igenom det första som jag tycker är väldigt viktigt i kursen. Och den här första saken, den är liksom någonting som behandlar någonting som dyker upp i många uppgifter i kursens gång. Det är någonting som föreläsarna brukar gå igenom i början av kursen. Men det är den saken som är så pass centralt att den kommer om igen. Och det är alltså gränsvärde. Gränsvärde är det första som jag kommer tala om idag. Och jag kommer berätta för er de viktiga gränsvärdesberäkningsteknikerna som är typiska på gamla tentor. Oavsett vilken skola ni går i. Och när det på tal om gränsvärde så finns det en viktigt fransk regel som man brukar tillämpa. Och det är en jätterolig regel som jag gärna vill börja med. Så att vi känner oss uppvärmda inför de svåra genomgångarna senare idag. Alltså, det första som jag tänker prata om är L'Hôpitans regel för gränsvärdesberäkningar. Den första saken jag tänker diskutera är L'Hôpitans regel som stavas så här. Och jag kommer att stava det här namnet som det stavas före den franska stavningsreformen. L'Hôpitans regeln, så här stavas namnet. Så. Och satsen lyder så här. Det är här en känd sats som har följande. Som lyder så här. Sats. Hur lyder den här satsen då? Jo. Ja just det, innan jag berättar om satsen då vill jag också säga vad är målet med den här regeln. Så målet är med den här regeln är att beräkna ett gränsvärde på en viss form. Och det är alltså en gränsvärde på kvotform. Limes går mot något tal A. Det här A kan stå för ett tal eller oändligheten. Och det ska vara gränsvärde av en kvot. Funktion f av x delar på någon funktion g av x. Och om f och g uppfyller vissa villkor så kan vi använda den här regeln. Och själva regeln lyder så här. Vi låter funktionerna f och g vara deriverbara funktioner. Vi antar att det går att derivera dem. Deriverbara funktioner. I punkten x är lika med a. Och vi kommer anta att derivatan av g i punkten a inte är lika med 0. Okej, okay, därför att jag inte vill att nämnaren ska vara lika med 0. Det går ju inte. Så, och jag ska göra ett ytterligare antagande. Antag att limes när x går mot a för funktion f av g är lika med limes x går mot a för funktion g av x. Jag antar att båda två går mot 0. Och då gäller följande. Att det här sökta värdet som jag ringer in här, då gäller att det här sökta gränsvärdet limes x går mot a av kvoten f av x delar på g av x, det är exakt lika med limes x går mot a för kvoten f prim av x, alltså derivatan delar på derivatan av funktion g. Och så här enkelt lyder L'Hôpitans regeln. Och jag tänker, innan jag går vidare så tänker jag nämna ett viktigt tanke här. Att det är jätteviktigt att när ni använder den här regeln så måste ni se till att det här villkoret uppfinns. Att f och g går mot 0 när x går mot a. Så den här nollan är jätteviktigt. Då tänker jag göra en kommentar här. Så att ni inte missar något. Det är viktigt att det blir 0 här. Oops. Och jag ska också anmärka på här är att det här A som jag skriver här. Det här A, det kan stå för ett tal, ett rent tal. Men det kan också lika gärna stå för oändligheter. Så här. Det här A kan stå för ett rent tal. Oändligheten. Eller
minus oändligheten. Okej, så här ser regeln ut. Och för att signalera att den här formuleringen tar slut här, så skriver jag en sån här ruta bredvid. Jag signalerar så att formuleringen tar slut här. Och om det inte finns någon fråga här i chatten, så ska jag gå igenom en gammal tentauppgift. Och som jag tycker är jättebra att börja med. Så en första tentauppgift jag tänker diskutera är den här 2020 i juni, den tredje, uppgift 1. Och den här uppgiften är från KTH, så jag skriver här bredvid att den är från KTH, så att ni senare kan slå upp den här uppgiften. Och ni kan lätt titta på den här uppgiftens formulering om ni är inne på sidan crushcast.golin.io. Det finns en lista som ni kan klicka på för att se hela uppgiftens formulering. Det finns en fråga här i chatten som jag gärna vill svara på en gång. Fråga från Lovisa Björk och Arianeo. Frågan lyder så här: gäller ej för om både f och g går mot oändligheten också, eller måste det gå mot noll endast? Visst gäller satsen också för inf? Ja, så här är det. Helt rätt. Det är nämligen så här. Den här satsen, det som jag ringer in här, den här satsen gäller också när f och g går mot oändligheten, när x går mot a. Helt rätt. Jag nämner den här med noll bara för att det är den här varianten som era föreläsare brukar gå igenom. Men det går också jättebra att f och g båda två går på oändligheten. Låt oss kommentera på det på en gång. Helt rätt, jag gör det på en gång. Kommentera. Jag ska kommentera på det på en gång. Så vi kan ta det här som en anmärkning. Anmärkning. Det går också jättebra att f och g går mot oändligheten. Det går också bra att ha limes x går mot a, f och g går mot oändligheten plus eller minus, inte båda två samtidigt, utan antingen plus eller minus, och samtidigt som att limes x går mot a av g går mot plus eller minus oändligheten. Inte samtidigt, men någon av dem. Och båda två, f och g måste gå mot oändligheterna för att den här satsen ska kunna tillämpas. Jag låter mig skriva på en gång en kommentar att den här målsvingen betyder att båda två vinklar ska gälla samtidigt. Och alltså samtidigt. Båda två ska gälla. Det går också bra att ha den här på det här sättet. Och då gäller samma regeln. Då gäller att själva den här vinkordet, eller den här regeln som jag ringer in här, det gäller samma regeln även i den här varianten. Så. Är jag väldigt tydlig nu, tycker ni? Då ska jag läsa lite i chatten om ni tycker det här är tydligt. Just det. Bra. Bra. Då ska vi titta på en tentauppgift då. Och den är från KTH, men jag tror att exakt den här uppgiften är nyttig oavsett vilken skola ni studerar vid. Och den här frågan från KTH, den är en fråga B som lyder så här: beräkna ett gränsvärde som ser ut så här. Limes x går mot 0 för x minus sinus x delar på x minus x cosinus x. Så här. Och jag rekommenderar så här då. Jag rekommenderar att om ni inte riktigt vet vilken metod ni ska använda, testa Lopitans-regeln på en gång, därför att jag tycker att det är den viktigaste men också den enklaste metoden av alla. Så testa gärna Lopitans-regeln, och om det är enkelt så är det enkelt. Men för att kunna använda Lopitans-regeln, då måste ni verkligen kolla så att den här gränsvärdet övergår i formen 0 delat på 0
eller oändligheten delar på oändligheten när ni sätter in den här nollan i funktionsuttrycken. Så låt oss testa. Så låt oss göra så här. Vi ska nu testa stoppa in nollan här och se vad den här blir. Så om vi sätter in 0, om vi sätter in x är lika med 0, vad får vi för någonting? Då får vi 0 minus sinus 0 delat på 0 gånger minus 0 gånger sinus cosinus 0. Och den här kvoten, den har exakt formen 0 delat på 0. Och då vet vi att L'Hôpitals regeln går att använda. Och den här, om ni inte känner till den här tecknet, så vill jag också förklara att de här klamrarna betyder tankeklamrar. Det är alltså så jag tänker här inne när jag resonerar. Det är tankeklamrar som jag menar med den här. Det är så jag tänker i huvudet. Och så fort jag ser att det blir någon delar på någon, då kan jag använda L'Hôpitals regeln. Som säger så här, att jag ska derivera täljaren och nämligen var för sig. Den här blir limmes x går mot 0. Och sen deriverar vi. Det blir 1 minus cosinus x delat med 1 minus, ha, vänta nu, hur deriverar vi den här? X gånger cosinus x. Kommer ni ihåg att vi ska använda någonting som heter produktregeln här för att derivera en produkt? Så låt mig kommentera att ni här, för att ni ska använda produktregeln när vi deriverar. Och hur lyder produktregeln nu igen? Låt mig skriva här bredvid så att alla är med. Produktregeln lyder så här. Glöm inte den här viktiga deriveringsregeln. Det ser ut så här då. Derivatan av en funktion stor f. Så här. Derivatan av en funktion f gånger g är lika med f prim g gånger f plus f g prim. Så där lyder produktregeln. F prim g gånger f g prim. Som vi känner till sedan gymnasiet, kanske matematik 4. Och då innebär det att derivatan av x gånger cosinus x att vara lika med cosinus x parentes plus x gånger minus sin x. Så här borde det vara om jag inte har räknat fel. Eller med andra ord, säg gärna i chatten om ni tycker att jag går lite för fort här. Och nu ska vi bara förenkla den här uttrycket. Och så får vi limmes x går mot 0. Och nu är det bara att förenkla med vanlig algebra. Så här. Så, nu har jag deriverat både täljaren och nämnaren och nu är det dags att kolla om vi kan stoppa in 0 här. Låt oss se om vi kan stoppa in den här värdet 0 i funktionsuttrycken. Så sätt in 0 igen. Det blir 1 minus cosinus 0 delat på 1 minus cosinus 0 plus 0 gånger sinus 0. Och det här blir egentligen 0 delat på 0 igen. Och kom ihåg det här trevliga trigonometriska värdet att cosinus 0 är lika med 1 och sinus 0 är lika med 0. Och gränsvärdet blir 0 delat på 0 igen. Så vad innebär det här för oss? Det betyder att det är ett återbesök på sjukhuset. Vi ska använda L'Hôpitals regeln en gång till. Och L'Hôpitals regeln kan använda repetitivt och flera gånger så fort gränsvärdet har formen 0 delat på 0 vid insättning av just det här värdet x lika med 0. Så låt oss göra ett återbesök. Använd L'Hôpitals regeln igen. Så använd L'Hôpitals regeln igen. Så. Vi ska derivera en gång till och se vart den tar oss. Det blir 1 plus sinus x när jag deriverar så här. Egentligen blir det minus minus sinus x. Observera tecken här. Och sen, fast det blir ingen etta här. Derivatan av den här 1 är ju lika med 0. Så där blir det. Och så vidare. Sen det är bara att derivera. Minus minus
sinus x plus sinus x plus x cosinus x. Om ni tycker att jag går för fort, då kan jag förklara så här att den här uttrycket som jag stryker under här, den är alltså derivatan av just den här saken som är grund understruket här. Då hoppas jag att det blir lite lättare att hänga med. Och sen fortsätter jag förenkla den här uttrycket som ger mig limmes x går mot 0 sinus x i täljaren. I nämndaren har vi två stycken sinus x plus x cosinus x. Och vad blir den här nu då om vi sätter 0? Om vi sätter 0 så får vi sinus 0 i täljaren. I nämndaren har vi 2 sinus 0 plus 0 cosinus 0. Som ger oss, vad tror ni, det blir egentligen 0 delat på 0 en gång till. Och vid det här laget så kan ni undra, men hur länge tänker du hålla på med? Det blir bara 0 delat på 0. Ja, men jag säger så här att det är. Så länge ni ser att derivatorn är, så länge ni ser att ni får nya derivator hela tiden som är på något sätt enklare än den förra nämnaren eller förra täljaren, då vet ni att ni är på god väg. Det är bara att fortsätta, oavsett om vi ska derivera en gång, två gånger eller tre gånger. Tappa inte hoppet. Så länge derivatorn ändras så kan vi fortsätta. Vi låter oss derivera en gång till. Limmes x går mot 0. Och sen deriverar vi en gång till. Och den här kommer vara den sista gången vi deriverar. Det ger oss cosinus x delat på 2 cosinus x plus cosinus x minus x gånger sinus x. Och för att förtydliga så att ni vet vad jag gör här, så ska jag säga att den här saken, de här två termerna, de är alltså derivatan av den här saken som jag stryker under här i grönt. Och nu ska vi testa stoppa in den här 0 i funktionsuttrycken. Vad ger den oss nu? Den ger oss cosinus 0 delat på 2 cosinus 0 plus cosinus 0 minus 0 gånger sinus 0. Och återigen, kom ihåg att cosinus 0 är lika med 1 och sinus 0 är lika med 0. Och om jag inte har fel här, så ser ni att det här blir 1 delat på 2 plus 1 minus 0. Eller med andra ord en tredjedel. Och det här ser helt vettigt ut. Det blir inte längre 0 delat på 0, utan det blir vettiga värden. Nämnaren blir inte längre 0. Och inte täljaren heller. Det blir 1 delat på 3. Och det är precis det som är svaret i den här uppgiften. Det här gränsvärdet som vi skulle beräkna, det som står här i början av uppgiften, den blir 1 delat på 3 till slut, eftersom vi inte längre har formen 0 delat på 0. Och då vet vi att den här sjukhusbesöksserien äntligen tar slut. Frågor? Undrar ni någonting? Eller är antingen glasklart? Det här är svaret. Känns allting bra? Bekräfta gärna i chatten så att jag vet att ni hänger med och att jag kan gå vidare. Jag ska dricka vatten så länge. Ja, det finns en fråga här i chatten då, från Fires 975. Finns det något annat sätt att lösa uppgiften med än den här regeln? Ja, det finns ett annat sätt att lösa uppgiften på. Och jag säger så här, om ett gränsvärde kan beräknas med hjälp av L'Hôpitals regeln, så kan man också beräkna det gränsvärdet med hjälp av Taylor-utveckling. Men Taylor-utveckling kan ta väldigt lång tid, men det beror på. Så jag säger ja. Man kan också lösa uppgiften med Taylor-utveckling. Men om inte din examinator har krävt en specifik metod, då gör du som du vill.
Ja. Jag tänker göra så här då, att jag tar en liknande uppgift då från, eller in, förlåt, inte en liknande uppgift, utan en annan uppgift för att visa er vilka nyanser som kan finnas i såna här uppgifter om L'Hôpitans-regeln. Och jag tänker så här då, så att ni, jag tänker säga en sak så att ni känner till min undervisningsstil. Den första uppgiften jag går igenom brukar vara, lösningen brukar vara ganska utförligt och med många kommentarer. Men nu när jag tycker att ni har blivit bekanta med lösningsgången och tanke och receptet och min stil, då brukar jag köra lite snabbare eller lite mer kortfattat i nästa uppgift. Så låt oss se om ni fortfarande hänger med i nästa uppgift. Jag tänker bara ta ett ytterligare exempel för att visa vilka nyanser som kan finnas här. Uppgift 2016 i januari den 8, uppgift 1 från Uppsala. Från Uppsala. Fråga B också. Beräkna ett gränsvärde. Limmes x går mot 0 i upp till x minus ln 1 plus x minus cosinus x. Delar på x i kvadrat. Okej, och här så går det också att använda L'Hôpitans-regeln. Och ni kanske undrar, men hur vet du att man ska använda L'Hôpitans-regeln? Ja, men prova sätta in den här nollan i funktionsuttrycken. Om det blir noll delat på noll, ja då använder ni L'Hôpitans-regeln. Och det blir faktiskt det. Det blir faktiskt noll delat på noll här vid insättning. Och ni ska komma ihåg att att e upp till 0 är lika med 1. Det blir inte 0 utan 1. Och att logaritmen av 1 är lika med 0. Kom ihåg de här två värdena när ni gör såna här små beräkningar, så att vi inte tappar poäng i onödan. Och om det blir någon delar på någon, då kan vi derivera, tälja den och nämna den var för sig. Så det blir så här. Derivatan av e upp till x är densamma minus derivatan av logaritmen som är 1 delat på 1 plus x plus sinus x. Så där blir det när jag deriverar. Dela på 2x. Och sen är det bara att testa och stoppa in 0 igen och kolla vad det blir. Och jag kan göra lite kortfattat här. Oj, vänta. E upp till 0 ska vara lika med 1. Jag tror att jag sa rätt, men jag skrev fel. Jag sa rätt, men skrev fel. Så ska det stå. Mm. Låt oss sätta in x är lika med 0, x är lika med 0 här i funktionsuttrycken. Och det blir inte så mycket spänning här. Eller så blir det, beroende på vilken ställning man har. Det blir 0 delat på 0 en gång till. Om vi sätter in x lika med 0. Vilket innebär att vi kan derivera en gång till. Och här tänker jag bara visa er. Jag tänker bara visa er vad derivatan blir. Och sen kan ni uppenkolla senare. Dubbelkolla. Ni kommer ändå att hämta plocka själva sen. Så det är bra att ni dubbelkolla i efterhand. Eller nu om ni är jättesnabba. Det blir så här om jag deriverar en gång till. E upp till x plus 1 delat på 1 plus x i kvadrat plus cosinus x delat på 2 och ingenting annat. Och det här är en jättebra signal. Det är en jättebra signal här därför att vi inte längre får noll i nämnaren. Eller hur? Inte längre noll här i nämnaren. Det är en jättebra signal. Vilket innebär att vi kan lugnt stoppa in noll här utan att oroa oss för att det blir noll i nämnaren. Stoppa in noll här får vi e upp till noll dela på 1. Jag skriver bara 1 här. Plus cosinus 0 dela på 2. Det här ger oss nu 3 delar på 2. Och inget annat svar är 3 delar på 2. Mm. Så,
Jag har inget mer att säga förutom att nämna vad jag menade med nyanser när jag tog upp den här uppgiften. Det som jag menade är att ni ska komma ihåg deriveringsreglerna när ni jobbar med L'Hôpitals regeln. Och i den här uppgiften så vill jag poängtera att man ska komma ihåg vad derivatan av logaritmen är och hur man deriverar sådana här enkla kvoter. Vill någon repetera lite snabbt för mig i chatten, hur var det? Vad var det som hände när jag deriverade den här saken till den här saken? Hur var det jag gjorde? Jag sa att jag har gjort det, men hur? Var kommer det ifrån? Förstår ni vad som hände där? Ja, skriv gärna i chatten om ni vet, eller om ni vill att jag ska svara. Men vad bra! Vad bra, ni såg vad jag gjorde. Jättebra. Så det finns två sätt. Ni kan göra det här på. Det ena är att ni kan använda kvotregeln för att derivera den kvoten jag ringade in först. Men ni kan också tänka att den här kvoten är samma som minus 1 plus x uppe till minus 1. Ja, och då blir det enkelt. Men låt mig ta den här lite snabbt så att alla känner sig säkra. Och jag kan ta det här som en anmärkning. Anmärkning så att alla känner sig säkra. Låt oss repetera lite omskrivningar här. Så om vi har en funktion h som är 1 delat på 1 plus x. Och om vi vill derivera den, då kan vi skriva den här som 1 plus x uppe till minus 1. Så har vi att derivatan är lika med. Ni känner till the drill, eller lösningsgången. Vi sänker den här exponenten och minskar exponenten med 1. Sänk exponenten, det blir minus 1. Så här, från gymnasiet. Och den här ger oss nu 1 delat på 1 minus minus 1 delat på 1 plus x uppe till 2. Om jag använder potenslagarna. Och det var exakt det som jag fick här uppe. Det är det här uttrycket med hänsyn till den här minustecknet. Så. Det finns en fråga här från Lovisa Björk. Behöver jag motivera att funktionerna är deriverbara innan jag använder regeln? Nej, det behöver du inte, av två anledningar. För det första, du behöver inte motivera att funktionerna är deriverbara, därför att om du kan med dina beräkningar visa att det blir någon derivata, så är funktionerna deriverbara. Om du kan hitta en derivata, då är de deriverbara. En annan sak som jag vill tipsa er om är att när ni frågar mig, då får man använda den här. Då behöver man motivera så här. En bra sak ni kan göra är att titta på gamla tentors lösningsförslag. Om examinatorn inte heller motiverade någonting där, då vet ni att ni själva inte behöver motivera samma sak. Ni kan alltid titta tillbaka till gamla lösningsförslag och se hur examinatorerna skrev det. Och sen kan vi härma dem. Okej, så nu är jag klar med den här anmärkningen. Och då tänker jag bara avsluta L'Hôpitals regeln här. Är det okej att jag går vidare? Ja, jag tror att det är okej att gå vidare om jag inte får en ny fråga här i chatten. Men jag kan vänta några sekunder till. Så. Och jag ska bara finslipa vissa saker här i anteckningen så att det blir snyggt för er att titta på den här senare. Så. Okej, då ska jag berätta om några andra gränsvärdestekniker, därför att L'Hôpitals regeln är inte den enda regeln. L'Hôpitals regeln används mest när det är någon delar på noll, men det finns också några andra tekniker som jag vill berätta om. Så andra gränsvärdestekniker är det nästa som jag tänker prata om, som är jätteviktigt att känna till också, inte bara L'Hôpital. Andra gränsvärdestekniker, och det blir några här som jag tänker nämna i korthet.
det första som är jättepopulärt, som dyker upp på många tentor, alltså otroligt många tentor, nästan varenda jäkla tenta, för det känns som att era lärare vill att de vill liksom kolla att ni faktiskt kan den här gränsvärdet. Och det är den här kända kvoten. Det finns en kändis som ser ut så här. Och det här är en populär kvot. Limmes. X går mot 0. Sinus x delar på x. Den här gränsvärdet blir lika med 1. Och jag tänker rita en bild här för att förklara kortfattat vad den här säger för någonting rent grafiskt. Det betyder så här. Här har vi grafen. Y-axeln. Och sen har vi x-axeln så här. Kurvan sinus x ser ut så här ungefär. Det här är kurvan y lika med sinus x. Och kurvan sinus, kurvan y lika med x ser ut så här ungefär. Ungefär så. Det här är y lika med x. Och om ni tittar på den här grafen, om ni tittar på grafen så ser ni att sinus x är ungefär lika med x när x är nära 0. När x är nära 0. Och det innebär att om ni dividerar sinus x med x så får ni ungefär lika med 1 när x är ungefär lika med 0. Och det är det exakt det som står här. Om x går mot 0, då går den här kvoten mot 1. Och det hänger ihop med den här approximationen. Och jag tror att ni ser sambandet ganska enkelt, eller hur? Och om det är något otydligt, tveka inte att skriva om det i chatten så att jag eller era kurskamrater kan hjälpa er besvara frågan. Så låt mig nu ta en snabb uppgift för att visa styrkan av den här populära kvoten. Jag tror att jag ska ta en snabb uppgift för att illustrera den här. Uppgift 2014 i oktober den 20. Uppgift 1 från Uppsala. Ta fråga B då. Ta fråga B. Och det här där ska vi beräkna limmes x går mot 0 av tangens x delar på x gånger cosinus x. Och jag säger så här, L'Hôpital-regeln går bra. L'Hôpital-regeln går bra här. Men det går att lösa på ett annat sätt också. L'Hôpital's regeln går bra. Går bra här också. Men jag tänker visa hur man kan lösa uppgiften på ett annat sätt. Därför att det ibland är svårt att derivera saker. Men tänk om hjärnan bara alltså, somnar helt på tentan och man bara tänker, men vänta nu. Vad är derivaten av tangent x? Och om man inte riktigt kan derivera tangens, då är det bra att känna till andra metoder också. Och ett annat sätt att tänka är följande knep. Ni kan tänka att tangens x är lika med sinus x delat på cosinus x. Så den här gränsvärdet kan skrivas så här. Sinus x delar på cosinus x delar på x gånger cosinus x. Och den här kvoten kan ni sedan skriva som sinus x delar på x gånger 1 delar på cosinus x i kvadrat. Ser ni var kvadraten kommer ifrån? Det kommer ifrån att vi tar delar med cosinus. Och sen dela med cosinus igen. Det är som att dela med cosinus i kvadrat. Okej. Så vad är det som händer här? Jo, men
ni ser vad som händer här tror jag. Det här är standard gränsvärde. Det här går mot 1. Den här saken går mot 1. Enligt och ni kan motivera den här som är standard gränsvärde i kursen. Den är standard och det går att använda utan bevis. Det här är standard gränsvärde. Det räknas som standard i kursens, inom kursens ram. Standards gränsvärde. Och den här andra saken. Den här andra saken. Den här saken. Det som står här är 1 delat på 1 i kvadrat. Vilket är självklart lika med 1. Så hela den här gränsvärdet är lika med 1 gånger 1. Och vad tror ni det blir? 1, eller hur? 1 gånger 1 är 1. Det måste vara det bästa jag har sagt idag hittills. Och där får vi svaret. Svaret på den här uppgiften är att gränsvärdet är lika med 1. Och härmed avslutar jag uppgiften utan att ha använt L'Hôpitals regel. Så. Hur mår ni? Så, här ser ni hela uppgiften och jag kan zooma ut ännu mer så att ni ser hela bilden. Hur mår ni? Går det bra att förstå allting? Jag tänker att vi gör så här. Vi kan ta en kort paus och sen efter pausen ska jag gå igenom flera andra tekniker. Alltså det finns flera andra fall och det här är inte allting, men jo, vi kan göra så här. Jag skriver upp en uppgift här på skärmen och sen kan ni fundera på det under resten om ni vill. Eller så chillar ni bara. Jag ska skriva en uppgift här och sen kan vi ta en paus. Så ta efter resten så ska jag beräkna det här gränsvärdet. Och jag ska inte längre ta x går mot 0. Jag ska ta x går mot 1 istället. För den här uttrycket. Och jag ska också ta limmes. Jag ska ta limmes x går mot oändligheten. För x i kvadrat minus 3x plus 5. Så det här. Okej, vi tar en paus nu. Så att ni får göra vad ni vill under den här pausen. Och vi tar paus till klockan 9:15. Och sen får vi se om det är för lång paus. Säg gärna till mig vad ni tycker. Okej, ni som vill ta paus. Och jag stannar kvar här i chatten och tar emot era frågor. Om och se om det dyker upp någon ny fråga. Om ni vill att jag scrollar upp lite grann så har ni här igen. Ta gärna en skärmdump så att den här ligger kvar. Men annars så vet ni att anteckningarna och videorna sparas. Och ni kan titta på den här streamen flera gånger framöver. Jag ska nu titta runt i chatten och se om det har dykt upp någon ny fråga här. Så. Okej, då ses vi om en var minuter då. Här är frågorna som jag har skrivit upp. Ja, en fråga här från fyrmörsaren tror jag det är så. Fråga från fyrmörsaren. Helt orelaterad fråga. Men kommer du hålla en crash course i algebra och geometri? Ja, bra nyhet. Bra. Jag gjorde det faktiskt i vintras. Alltså oktober. Jag höll faktiskt en crash course i algebra och geometri. Eller linje algebra med andra ord. Det gjorde jag faktiskt i december 2019. Och den här inspelningen ligger kvar på YouTube. Så dit kan ni gå om ni vill se hur det var jag gjorde förra året. Jag kan klistra in en länk här till den där gångna crashgasen för linjär algebra ett ögonblick. Vi har en spellista här på YouTube. Från 2019 då jag snackade linjär algebra. Här. Gamla inspelningar. Så. Nu hittar ni det i chatten. Och sen ska jag se om det finns några flera frågor här. Finns flera frågor. Finns det? Frågan från Osun
Senna, ursäkta om jag slaktar uttalet. Fråga från chatten. Blev nyfiken på... Vad står det? Blev nyfiken på var man hittar en lista på dessa standardgränsvärden. Ja, någonstans på nätet finns det. Det brukar finnas i era kursböcker. Om ni har en snäll föreläsare eller snäll övningsassistent, så har ni förmodligen fått en lista av dem. Okej, då tänker jag. Ja, är det något mer ni undrar? Det behöver inte handla om matte eller crash course i princip, utan det kan vara fun fact eller whatever. Socialisera gärna i chatten, för ni är ju tre stora tekniska universitet som sitter här på chatten. Det vore jättekul för er att tala lite med varandra och kolla hur det fungerar vid andra lärosäten. Eller hur kursen har gått hittills, eller hur alla mår i den här tiden. Ja, fråga från Osun här i chatten. Tam, är du professor eller doktorand eller något annat? Ja, min historia är lite krokig, och det var nämligen så här att... min historia är lite krokig. Det är så här då att jag... Oj, nu råkar jag skriva. Så här är det. Om ni inte går på KTH, så är det svårt att veta vem jag är. Jo, jag har länge jobbat som övningsassistent på KTH. Jag började som övningsasset 2012 och det fortsatte jag med ända fram till 2017. Och 2018 så blev jag anställd som universitetsadjunkt i matematik. Och ordet adjunkt, den är lite ovanligt, men det betyder alltså att jag fick föreläsa i kurser. Så att jag fick ansvaret att planera en kurs från början till slut och hålla föreläsningar, rätta tentor, skapa tentor, rätta om tentor och så vidare. Så jag har undervisat på KTH i 6 år, och sen pluggade jag också parallellt som civilingenjör, och jag har pluggat till lärare, och jag har gått 3 masterprogram, en för civilingenjör, en för lärare, och ett sista masterprogram jag gick heter tillämpad matematik med inriktning mot optimering och finansiell matematik. Så det har hänt, jag har undervisat vid KTH de här 6 åren, och i nuläget är jag varken student, doktorand eller professor. Utan året är 2020 och jag jobbar nu vid Solna gymnasium i Stockholm, i Solna stad, som lärare i matematik och första lärare i fysik. Så det där är min historia i korthet. Och jag, förresten, så är jag inte uppvuxen i Sverige, och det är därför ni kan höra att jag bryter ganska mycket när jag talar svenska nu. Ibland så glömmer jag vissa ord, och ibland så säger jag samma sak flera gånger för att min hjärna... Jag hinner inte kopplat till min tunga. Jag är nu 29 år gammal. Jag kom till Sverige 2007 och då var jag 16. Och eftersom jag kom till Sverige så pass sent, så blir mitt språk lite... Det låter lite så här när jag talar. Man hör en tydlig brytning. Att jag kanske har kommit från Asien. Då ska vi se om det finns flera frågor här i chatten. Jo, fråga från... Vad står det? Fråga från Sarik Azaman. Jag vet inte. Sarika börjar namnet på. Fråga lyder så här. Hur är det när man beräknar limmes x går mot
oändligheten av x gånger e upp till minus x. Ja, men jo, den här gränsvärdet, det kommer jag tala om för er lite senare. Ja, den är planerad, så ta det lugnt. Ja, ta det lugnt. Jag kommer visa er om en stund. Alltså, man kan använda L'Hôpitals regeln för att beräkna det här gränsvärdet. Alltså, det går att använda L'Hôpitals regeln här. Man kan säkert göra så här. Det blir limmes. X går mot oändligheten. X delar på e upp till x. Om ni sätter in oändligheten får ni oändligheten dela på oändligheten. Vilka stämmer överens med L'Hôpitals regeln formulering. Och då kan vi derivera den här. Och få 1 delat på e delat på x. Och det här blir 0. Det här blir 0 därför att ni tar 1 delat på någonting jättestort här i nämnaren. Så det går att beräkna den här gröna gränsvärdet med hjälp av L'Hôpitals regeln. Men det går också med andra tankesätt. Och det ska jag visa er efter rasten. Flera frågor. Det är 3 minuter kvar tills den här rasten är över och vi kan fortsätta med gränsvärdesberäkningar. Okej. Fråga här från enkelt. Hur mycket jobbar du med Colin? Jag brukar komma tillbaka en gång i oktober, en gång i december, en annan gång i mars och kanske en annan gång i maj och håller de här crash course eller intensivkurserna inför tentorna. Det är de viktigaste tillfällena jag är superaktiv på Colin. Men självklart så jobbar jag med mitt huvudjobb också. Så att jag har liksom saker jag gör parallellt. Jag har ett huvudjobb och Colin är inte riktigt ett jobb för mig i den traditionella bemärkelsen, utan det är mera som en hobby. Ja, en fråga här. Fråga från Klara Slara. Vad heter din Facebookgrupp som du pratat om i andra videos? Jo, den här Facebookgruppen heter Legends of Tomorrow. För alla mina studenter som någonsin har följt min undervisning på KTH. Men går ni vid andra universitet så går det också jättebra att gå med. Det är inga problem. Vi är jättesnälla och hjälpsamma och duktiga och aktiva och roliga. Så det är bara att gå med. Min Facebookgrupp heter Legends of Tomorrow. Och jag ska skicka en länk i chatten här. Den heter Legends of Tomorrow. Framtidens legenda. Och det syftar precis på mina studenter. Som i nuläget är studenter, men kommer att vara legende i framtiden också. Fråga från Becka Karas. Kommer du ge svaren på uppgifterna efter pausen? Ja, det kommer jag göra. Jag kan inte bara hoppa över såna här grejer. Jag tycker det här är jätteviktigt att känna till, så jag går igenom efter pausen. Ja, klockan är nu 15 över och då fortsätter vi med gränsvärde. Och jag kommer sutta bort de här uppgifterna nu, men de kommer tillbaka lite senare. Efter ett snap. De kommer tillbaka strax tillbaka. Och nu får de försvinna en stund.